Et combien en Congrano, VR Congrano. Vi med så kan du se vad som vill ske med gutta boysar. Congrano, ja vi är Congrano. För jag och bruttarna vill ske i Rulleröj. Ja, Congrano, ja vi är Congrano. Då är det majestät, monark i pubertet. Och det är kongebra, det är så kongebra. För vi rullar här mens vi kulan där, ja. Vi är Congrano. Vi är tvillingar, vi är tullingar, ja. Vi är Congrano, ja vi är Congrano. Två konger.